Var har vi hamnat nu? B. Det är i B. Okej. Full transparency. Den här valde jag bara på grund av Amber Heard. Om ni inte har sett det klippet, kolla in det nu. My dog stepped on a bee. Hon liksom börjar gråta av att prata om sin hund som har gått på ett bi. Och det var därför jag bara, my dog stepped on a bee. Så därför valde jag den här. Jag tyckte att det var lite kul. Och nu är frågan, vilken sida av... Alltså det känns lite som vi kör på vänster sida igen. Men då är frågan, är de här skyltarna på rätt sida? Jag skulle tänka, om man kör på vänster sida borde ju den här skylten vara där. Logiskt sett. Ja, vi ska kolla runt lite här. Ronka... Den där kan man ju inte säga. Aosta. Det är väldigt vackert i alla fall. Hur man än vänder på det så blir det ju vackert. Okej, okay, här tar vägen slut enligt Google Maps. Det var ju intressant. Okej, okay, men då får vi åka tillbaka. Här har vi en kille som kör, men ingen hemsida antar jag. Vi ser i alla fall att vi är i Europa, så det är ju bra. Men det visste jag redan, i princip. Vad har vi mer? Vad är det här? What the fuck? Vi blev precis utslängda ur spelet. Väldigt konstigt, men okej. Okay, vi får åka tillbaka helt enkelt. Okej, okay, Verbania. Det låter i alla fall bra. Okej. Okay. Nu är vi ju inte längre. Nu är vi ju inte längre på rätt plats. Nu har vi bara blivit utslängda någonstans i världen. Ser det ut som. Eller? Om vi går hem. Okej, okay, vi har bara helt switchat nu. Här. PL, Poland. Nice, äntligen. Det var otroligt svårt att hitta det där. Okej, okay, jag tror att det här är namnet på staden Ostrow. Ah, där är det. Och det är till och med Wielkopolski. Jag trodde det betyder välkommen. Men okej, okay. Ostrow Wielkopolski, eller vad fan det står. Så, det är mycket gatunamn i alla fall. ULJ Shlopikiego. Kan det där vara rätt? Eller är det där rätt? Det där är rätt. Sloppy Piqué. Ja, precis. Där är det. Och sen, vad heter den här gatan? JK någonting. JK Schloden. Ja, precis. Det är där. Okej. Okay, tillbaks till start. Borde vara typ där. Jag bara kolla. 1, 2, 3 hus. 1, 2, 3. Ja. Okej. Okay, vi gissar på det där. Jag orkar inte. Åh, tack gode gud. 2 meter. Fan, vilken rundare. Det var den värsta jag var med om.